Då var det äntligen dags att lista de bästa filmerna under 2014 och jag har totalt valt att lista 6 stycken filmer. Anledningen till att jag valde 6 och inte 10 var att det var svårt för mig att rättfärdiga eller förklara vad som var de exakta skillnaderna då, till exempel då mellan film 9 och 10. Så det kändes bättre att ta en grupp med filmer som verkligen skilde sig från mängden då och så. Det finns lite andra regler och sådär, för jag har även valt att ta filmer som producerades under 2014. Alltså, så att det innebär att filmer som producerades under 2013 i slutet, som hade premiär i början av 2014 här i Sverige, har jag alltså inte tagit med. Och det leder också till att filmer som har producerats under 2014 men som inte haft premiär än kommer inte heller att komma med på den här listan, även om jag hade velat det jättemycket. Sen så innebär det också att filmer som produceras under 2014 men som inte har gått på bio utan som jag tvingas då köpa på DVD kommer heller inte komma med på den här listan eftersom att det alltid är ett eftersläng på det där. Så det kommer se ut som att jag tittar mest på amerikansk film, vilket i och för sig stämmer, men det är inte riktigt så här svart på vitt som det kommer se ut nu, utan till exempel då som The Babadook hade jag jättegärna velat se. Jag hittade den inte på biograferna nära mig och jag är helt övertygad om att den hade hamnat på min lista baserat på vad jag hört om filmen. Men den släpps inte på DVD förrän i mars, så det är liksom bara att gilla läget så. Sen, det här är min lista, det är mina regler. Jag säger inte att det är rätt eller fel, men det var bara så här jag upplevde filmåret så. Så på 6:e plats så har jag Dawn of the Planet of the Apes. Och det jag gillade med den här filmen, det kom ju i sommar, att det var en av sommars stora blockbusters liksom så. Och det jag gillade med den här filmen var det att till exempel då Caesar, apernas ledare och hans medhjälpare grupp då, kändes verkligen som riktiga karaktärer. Jag kände vad de tänkte. Jag förstod vad de ville åt. Det kändes som riktiga karaktärer. Likadant med människogruppen, kändes som att det var riktiga karaktärer. Det var inte varken svart eller vitt. Så här, de här var goda och de var onda eller tvärtom. Utan det var liksom dynamiskt. Tekniken i gruppen har man verkligen fått till och verkligen lagt ner jobb på för att de skulle kännas trovärdiga, vilket jag tyckte kändes roligt så. På plats nummer 5 så har vi Foxcatcher. Det här är en verklighetsbaserad historien om Mark Schultz och hans bror då, som brottas och som gör allt då för att få en OS-medalj i Seoul under 80-talet, där de då till sin hjälp får John E. DuPont som erbjuder dem att träna på hans träningsläger under Team Foxcatcher då, så får man helt enkelt se vad som händer. Det jag gillade med den här filmen var framför allt, för det första då, att genom hela filmen så var det en ganska obehaglig stämning. Jag satt och skruvade mig i stolen just för att det var en så här obehaglig stämning som verkligen smög sig in på så. Att det var någonting som verkligen inte stämde rätt igenom filmen. Det hade han lyckats med väldigt, väldigt bra, regissören. Och sen så är det även, jag gillar skådespeleriet då från både Steve Carell, han gör det ju helt fantastiskt. Och sen även Channing Tatum som gör en riktig karaktärsroll här, vilket jag tycker att han gör det jättebra. Sen tänker jag inte gå in på huruvida Mark Schultz har ju tydligen gått ut och sagt att han inte stödjer den här filmen längre. Han tycker att den är dålig och då har han gått från att verkligen lovorda den så. Det tänker jag liksom inte gå in på. Jag tänker inte heller gå in på huruvida hur mycket som är sant och hur mycket som är falskt. Utan bara som filmupplevelse för mig så tyckte jag att den funkade väldigt, väldigt bra. På plats nummer 4 så har vi Lego The Movie och det är Phil Lord och Christopher Miller som har satt ihop den här filmen. Och när man gör en film för både små barn och för vuxna, då tycker jag att man ska göra den så här. För i mig som är lite äldre slår det verkligen an en sträng och det får man tänka på livet överlag och filosofera. Det var även en viss samhällssatir som var inbakad i den här filmen på ett väldigt snyggt sätt, samtidigt som det innehåller de här klassiska komiska delarna, lite så här Charlie Chaplin-humor liksom så. Sen så var den även väldigt välgjord. Den ser ut att vara väldigt, inte så bra gjord, men den var väldigt, väldigt välgjord. Och hade den inte varit för den lilla dippen i mitten så hade den helt klart hamnat högre upp på min lista. På plats nummer 3 så har vi Grand Budapest Hotel. Och det här var en film som jag hade ganska låga förväntningar inför när jag gick och såg då. För jag har inte varit ett fan av Wes Anderson tidigare på det sättet. Men jag hade verkligen, verkligen väldigt fel. Hela filmen var... Den var söt och skärmig, den var inlindad som i ett sagofilter och det funkade helt utmärkt med de här, hur man färdades tillbaka i tiden då för att berätta om de här karaktärerna. Och det var extra kul att se Ralph Fiennes i den här komiska rollen som han verkligen gjorde helt, helt fantastiskt. Så det här blev en positiv överraskning. Jag hade ingen aning om att jag skulle ha med den här på min 6 i topplista, får man säga så. Ja, i alla fall.
På plats nummer 2 så har vi Nightcrawler. Och det här är också en ganska obehaglig film där Jake Gyllenhaal verkligen får utrymme att spåra ur ordentligt. Han spelar en karaktär som vill tjäna pengar. Han är bra på det han gör. Han är väldigt, väldigt smart. Men han har väl inte riktigt den här sociala kompetensen då, kanske skulle man kunna säga. Och filmen, den fick ju liksom reflektera över hur samhället ser ut idag och vad som inte visas i media och vart liksom samhället är på väg. Tyckte det skildes på ett väldigt, väldigt bra sätt. Och det var även här i den här filmen så ganska obehaglig känsla filmen igenom. Och jag blev ganska obehagligt emot så fort då Jake Gyllenhaals karaktär var i centrum eller var i fokus. Även Renée Russo gör sin karaktär väldigt, väldigt bra. Hon får också utrymme att flippa ur lite, vilket jag gillar. Hon spelar inte bara liksom, vad ska man säga, Thors mamma så, utan hon spelar faktiskt en karaktär som har sina egna demoner att brottas med, så vilket jag gillar väldigt, väldigt mycket. Okej, på plats nummer 1. Den här filmen, ska jag erkänna det. Jag såg den nu för någon vecka sedan, alltså i januari. Men den är producerad 2014, så jag tycker att det är okej. Jag var tvungen att ta med den här. På plats nummer 1 så har vi Birdman. Birdman handlar ju om en avdankad skådespelare som hade enorma succéer under 80-talet då när han spelade Birdman, superhjälten, och slog igenom jättemycket. Sen har väl karriären gått lite upp och ner, eller mest ner. Och nu har han bestämt sig då för att satsa allt på att hamna i centrum igen, fast den här gången då på teaterscenen. Och filmen utspelar sig dagarna innan premiären av hans pjäs där han har lagt ner sin själ och alla sina pengar. I rollerna här ser vi då, som den här avdankade skådespelaren, ser vi då Michael Keaton, och han gör det här helt fantastiskt bra. Om det är självbiografiskt eller inte, om man speglar mot hans karriär, det tänker jag låta vara osagt, men han har själv sagt i intervjuer att när jag spelade in Birdman så satt jag verkligen, när jag spelade in scenerna med de här intervjuerna så satt jag verkligen så att det här är jag när jag för 15 år sedan tackade nej till Batman 3. Så han har ju själv dragit vissa paralleller. Jag tycker att det märks att han gör det, just för att han gjort, hans karaktär känns oerhört trovärdig. Jag tycker det känns, det var väldigt uppfriskande att se honom i den här rollen. Sen så har filmen även visuellt sett ett helt unikt grepp, och det beror ju till viss del på regissören självklart, men sen så är det även så att kamera- och ljusansvarig, eller director of cinematography, är då Emanuel Bechki, som var ansvarig för samma sak i Gravity. Och rent visuellt sett så finns det vissa likheter mellan de här filmerna, hur de flyter på och så vidare, men jag ska inte säga så mycket mer om det, men jag tycker bara att det var helt fantastiskt välgjort så. Edward Norton gör sin karaktär helt klockrent. Bara får också flippa ur ordentligt. Även Emma Stone är fantastisk i sin roll. Så, kort sagt, jag gillade allting med den här filmen. Så om ni ska se någon film, om ni väljer mellan att gå och se två filmer, se den här filmen, för den var den var grym faktiskt så. Okej, så listan från början. På 6:e plats, Dawn of the Planet of the Apes. På 5:e plats, Foxcatcher. På 4:e plats, Lego the Movie. På 3:e plats, Grand Budapest Hotel. På 2:a plats, Nightcrawler. Och på 1:a plats, Birdman. Vilka var era favoriter under 2014? Lämna gärna en kommentar så svarar jag så fort som möjligt. Tycker det är jättekul att diskutera såna här filmer. Och så får vi se sen helt enkelt vilken som blev den ultimata favoriten under 2014.